Har du sovet godt i natt? Ja. Mm-hmm. Skal du berätta vad vi ska göra för någonting? Ett nytt påskägg. Ja, vad ska vi göra påskägget av? Av kanelpås. Av pärlor, eller hur? Vi ska pärlplatta till påskriset. Mm. Men vad gör man på påsken för någonting då, Freja? Bygger en kanel. Gör man det på påsken? Vad äter man på påsken då? Ägg. Ägg? Ja, det gör man. Och vi ska måla ägg och lite sådär också ju. Mm. Och tipsa de som tittar på oss. Vad man kan göra för pyssel, eller hur? Ja. Men vad vill du pyssla med? För någonting? Hä? En boll. En boll. Vi tänkte så här i alla fall. Ska vi se hur man kan vända den här. Att det närmar sig påsken. Och jag är ju lärare, eller hur? Jag är mamma i fröken. Och jag älskar ju att pyssla. Så jag tänkte att jag ska visa lite pyssel som vi kommer göra. Jätteenkelt, jättebasic, som alla kan göra hemma. Vi var och handlade pärlor på Ikea igår. Eller hur? I pastellfärg, för jag gillar ju pastellfärg nu. Så vi tänkte att vi ska börja göra lite kaniner. Ja, lite kaniner och påskägg. Kaniner och påskägg. Gugga. Och pratar som en bebis. Kaniner och påskägg. Så idag ska ni få se... Gugga påskägg. När vi pysslar. Påskägg. Jag får ju pyssla, eller? Det är okej. Jag säger ja. Så, häng med så ska ni få se när vi pysslar. Pysslar påskägg idag. Pyssla påskägg. Så hörni, nu sitter vi och ska börja pärlplatta lite. Ska du visa vilka former vi har som vi har på våra pärlplattor? Kan du visa upp dem? Kan du hålla upp dem? En gul färg! Ja, men det är ett hjärta, eller hur? Ett hjärta! Sen har vi en sån här basic-platta. Och så har vi ytterligare en stor. Och så kör vi på en liten också. En boll! Och nu har de på Ikea pastellpärlor som jag sa innan. Så vi ska visa dem först. Så här ser de ut. Så här har vi fyllt upp ett fat till Freja. Och så har vi där i också, eller hur? Mm. Och det är ja, och det man gör, jag hittar ju allt på internet för jag är ju skitdålig på att köra från huvudet. Så då har jag gått in på en sida som heter DIYsweden.se. Och här har hon ett helt eget avsnitt med påskpyssel med pärlplattor som är superroliga. Och där finns det bland annat lite påskägg, påskkaniner och så här. Och nu har jag bara pastellpärlor, jag glömde köpa svarta och vita. Vi får testa ändå färger med de här färgerna som vi har, eller hur? Så här ska ni få se vad hon har på sin sida. Lite sådana olika. Superfina. Så det vi tänkte testa med och börja med först, det är de här som vi ser på bilden nu, de här kaninerna. Men som sagt, de kommer nog inte bli lika. En grön kanin! Ja, de blir säkert jättefina, men vi skulle ha haft vita pärlor, men det får gå ändå. Vi får hänga med när vi gör dem idag. Så häng med! Ska du börja pärla lite på den här runda? Lägger du upp den här? Vad är det där, Pärla? Ja, vi ska stryka den lilla kaninen. Och då fick man sånt här snabbpapper med. Lägger vi den över. Ska vi se här. Det här lilla stryk.
Ja. Men du har sett den. Då ska vi se. Hej hej! Hoppas du gillade klippet och att du kikar in snart igen. Glöm inte att kommentera här nere. Tumma upp om du gillar klippet. Och prenumerera på min kanal så att du inte missar nästa klipp. Hoppas vi ses snart igen. Hej då!